mest populära soffan. En ganska stor soffa till ett jättebra pris. Den är hela 3,30 från armstödets ytterkant till det öppna avslutets flyttkant. 2,20 djup är öppna avslutet. Divanen är 1,20 djup. Och ni har hela 1,30 emellan som får plats med ett ganska så stort bord. Portugal har 35 kilos kalskum i sitsarna. De är 16 centimeter höga. Så det är alltså högt tal på slitstyrka och mycket att slita på. Denna soffa som står framför mig här nu, den är högerställd. Och vi räknar alla våra soffor från att man tittar på dem. Alltså framifrån. Så detta är en högerställd soffa. Och jag vågar lova er att bättre soffa till lägre pris, det hittar ni inte hos våra konkurrenter. Vi är faktiskt ganska stolta över att kunna fylla även en soffa i de här prisklasserna med mycket värde. Våra ryggar har en mix av polyeter och fiberkulor. 50% av varje. Vilket gör det ganska enkelt för dig som kund att fixa till dina plymor igen. De är lätta att puffa, de är lätta att hantera och man kan få tillbaka dem till sin ursprungliga form. Viktigt är att tänka på att ni sitter, ofta sitter man kanske i hörnet här på divansidan och pressar materialet åt ett håll. Då är det viktigt att ganska ofta kanske vända på plymon. Våra ryggplymor är alltid vändbara. Och att kanske ta ut den ur fodralet och puffa till den igen. Och det kan man göra ganska kraftigt. Man behöver inte vara så hemskt rädd för att ta i. Sitsarna i våra soffor har 35 kilos kalskum. Och det är ganska viktigt. För det är det som avgör kvaliteten på plymon. Ju lägre kilotal, desto sämre kvalitet faktiskt. Vi har 35 kilo. Vi har också gjort så att dragkedjan går runt över hörnet. På detta sättet. Det gör det lätt för dig som kund att öppna en större öppning när du eventuellt behöver ta av klädseln och vända på dynan. Så kalskum 35 kilo och 16 cm tjock, så det är faktiskt en hel del att slita på. Viktigt är också att lite då och då vända på skummet inne i dynan. Så ni helt enkelt tar av varet och vänder det så ni sliter dynan från bägge håll. Alla våra tyger har 35 000 martindale eller mer. Men vad viktiga är faktiskt att de också uppfyller kraven från EU som kallas för REACH. Alltså att det inte finns några farliga kemikalier i processen. Så alla tyger uppfyller REACH-standarden från EU. Viktigt att tänka på. Också att våra tyger uppfyller krav för seam slippage. Så sömmarna verkligen håller. Och det är också ganska viktigt för dig som kund givetvis att sömmarna ska hålla. Så seam slippage är också en viktig detalj i tyghanteringen. Och där uppfyller vi också kraven.